Vad tänker du kring årets tema på höstmötet? Ja, det intresserar mig för att vi jobbar ju i vardagen ganska handgripligt, handfast, praktiskt. Det är intressant att höra Riksantikvarieämbetets roll i den här föränderliga världen. Hur man ser på sig själv, hur man pratar om saker, diskursen kring detta. Det antika som man undrar då naturligtvis. Aten och Sparta och Leonidas och Platon. Jag tycker att det första föredraget var mycket intressant. Problematiserar det här med historiebruk och historiemissbruk. Och som, i min roll som kulturarvspedagog är det sånt man ständigt måste ha i åtanke och måste försöka förhålla sig till på något sätt. Vi lever ganska segregerat. Det finns få sammanhang där ungdomar från olika geografiska och socioekonomiska bakgrunder möts. Jag tycker att årets tema är väldigt relevant å ena sidan. Å andra sidan är jag en av de som inte räckte upp handen kring frågan om det verkligen är så föränderligt jämfört med hur det har varit förut. Visst är det mycket förändringar, men under mitt liv tycker jag att jag har varit med om föränderlighet och föränderliga världar hela tiden. He wrote a name on a piece of paper and I went to Malmö stadsbibliotek and I gave it to the librarian and she gave me a book, Mina drömmar stad. Men jag tyckte att det var spännande med just demokratifrågan och som den är så tydlig i vårt uppdrag, myndigheten. Hur vi kanske ska få lite input, hur vi kan jobba vidare med den frågan och hur vi kan ta in besökarna och göra dem delaktiga på ett annat sätt än vad vi gör idag. Du blundar, tar ett djupt andetag och lyssnar på det här. Det känns inte så dumt, va? Nej, det känns härligt. Tack ska ni ha.